Ulrik på scenen. Jag vill ha upp Lena Damstedt, var det du? Och jag vill ha upp Elmia. Är det Annika och Fredrik eller bara Annika? Annika, perfekt. Så effektiviserar vi här lite grann. Och nu tänkte jag vända på ordningen. Är ni beredd för den? Är ni beredd på det eller? Hinner ni ställa om? Bra. Som gentleman så ska jag inte börja med mig själv först. Utan jag tänkte börja med Annika och Elmia faktiskt. Som samarbetspartner när det gäller Elmia lastbil. Och jag ska ta fram bild till dig här. Så, och så ska du få möjlighet att ändra på dem själva. Hur många sekunder fick jag? 120. Okej. Okay. Nej, men utgå från 5 minuter. Ligger den inte där? Om du trycker fram den så är jag tacksam. Ja, det är tekniken. Ja. Nej, men det här löser vi. Han är vd, inte tekniker. Det är ju därför vi liksom... Nej, precis. Varför kommer inte bilden fram? Jag ställer en rak fråga. Ja. Lastbilsteknik är en sak. Ja, men jag drar den tiden på min tid istället. Det är lugnt. Ja. Och så gör vi. Jag börjar med att säga så här. Varmt tack för att jag får komma hit idag. Jag och min kollega Fredrik från Elmia AB. Som en av tre parter som håller ihop Elmia lastbilsmässa. Och egentligen borde vi vända på steken och ställa er allihopa på scenen. Och jag och Fredrik borde sätta oss där nere. För det är ni som är mässan. Det är ni som kan mässan. Som har varit med och gjort den under många år redan. Det är faktiskt den första lastbilsmässan som jag någonsin kommer att besöka. Så mycket ödmjuk för den uppgiften då klev jag på i höstas som projektledare för mässan. Och tänkte bara få chansen idag att skryta lite grann om det. Och hälsa er varmt välkomna personligen. Ni har säkert sett annonser och så redan. 24-27 rullar vi i Jönköping. I år blir det med soligt väder, sägs det. Det hoppas vi. Ni som har varit med vet att det inte alltid har varit så. Och vad händer i år? Jo, tack vare er som företrädare för åkerinäringen i hela Sveriges avlånga rike så är det över 400 utställare. Som redan har bokat upp så gott som 98,5%. Alltså över 70 000 kvadratmeter på Elmia. Och det är vi jätteglada för. Så att jag skulle vilja krama om er och alla företrädare för branschen. Vi kommer ha ett större debattprogram. Seminarieprogram. Transportveckan står det ju i logotypen. Och mer än 25 olika debattpunkter kommer finnas från en liten scen i en av hallarna. Och även ifrån kongresshuset i lite mer fördjupande form. Vi räknar med omkring 100 europeiska journalister ska täcka detta. Vi tittar tillbaka från 2014 så såg siffran ut så. Och vi har siktet högt på ungefär 40 000 besökare. Däribland er. Och era familjer kanske och kollegor. Jag har också en hälsning från er som har mekaniker i era närmsta krets. Så jag glöm inte att ta med er dem också. Jag fick ett samtal igår. Missa inte mekanikerna. Vi vill också berätta att Jönköping sedan förra året, 2014, när mässan gick av stapeln senast, har det tillkommit 4 hotell. Alltid en väldigt trång sektor på alla orter som har större arrangemang som mässor. Det är viktigt för oss att det tillkommer ytterligare rum och möjligheter för folk att stanna kvar för att stanna fler dagar på mässan. Och Elmia som sådant har också tagit till sig av en hel del feedback vad det gäller mat och dryck. Och det har vi också ett nytt grepp om i huset. Det vill vi också framföra till er. För det är er feedback som vi jobbar vidare på. Tanken är att ni ska känna igen er när ni kommer. Mycket av det som har funnits med genom åren finns med även 2016. Lite nya grejer tillkommer också. Och för att inte utnyttja alla mina 120 sekunder som redan har passerats så vill jag bara slå ett slag för de delar som står med här då. Smarta byggnationer tillkom 2014. Smarta lösningar tillkommer i år. Vi kan gärna besvara frågor om det under kvällen, under dansen kanske. Eller under middagen. En väldigt, väldigt viktig del som vi vill skicka med er nu. Det är det att ni innan ni kommer till mässan i år laddar ner den nya appen.
Och det är ju så modernt. Vi måste ju ha en app för precis allting. Och även för Elmia lastbil. Där kan ni hitta alla de kontakter som ni vill träffa under mässan om ni vill strukturera upp det. Mässkatalogen absolut finns till hands, men den finns även i digitalt format. Så passa nu på att ladda ner den, inte ikväll. Håll er till ordningen i eftermiddag. Men någonstans innan den 24 augusti. Där kan ni hitta allt ni behöver ha. Så det var egentligen allt jag ville framföra. Har ni frågor, ni är jättevälkomna att höra av er till Elmia. Mina kontaktuppgifter finns på Elmia AB:s hemsida. Och ja, vi ses i augusti, den 24 till den 27. Tack så mycket. Ja, då var det jag. Och det här är faktiskt...